God morgon, Olof Liseberg som är. Välkommen tillbaka till en video. Klockan är 55 och vi har precis vaknat, eller inte riktigt, och ska ta oss till frukosten. Idag är planen lite annorlunda. Vi ska vara lite här, men sen tänkte vi testa ett nytt ställe, alltså lämna hotellet. Och jävlar vad solen kändes på axlarna det när man har bränt sig. Man bara, oj! Alltså idag var fan en segstartad dag. Alltid vill jag hoppa i. Oj, då var jag på väg att börja prata svenska om dem. Oj. Och så pratar de svenska. Jag skulle precis säga, elsig verkar vara liksom the new thing deluxe när man är utomlands i alla fall. Nej men alltså, jag vill bada. Jaha, nu ska vi se. Återstå och se vad fan man får för trevlig frukost idag. Undrar om det är samma som igår. Ja, det är när man kommer ut där borta. Så vi går igenom. Ja, men det är bra, vi kan testa nytt ställe. Jag vet inte, jag vet inte om jag såg dem igår, det gjorde jag säkert. Jo, men det ser ut att vara samma sak. Jaha, ska man ta en liten tallrik då? Vad fan var det jag tyckte om igår? Jag kommer inte ihåg. Oj, kolla i det där skåpet! Vad är det där? Men vad fan är en tallrik då? Herregud. Jävlar vad du skrämde mig. Ja. Jag ska testa med det här. En hash brown. Nej men hallå. Så trevligt det ser ut. Du, jag ska absolut på min bikinitopp och sen kasta ner det i vattnet. Bara av att se palmer gör mig så fucking glad. Alltså frågan är om du ska ha en jävla t-shirt på när du badar. Nej men alltså jag låg och halv somnade i sängen, jättebra. Nu ska jag äntligen ta mig ner i poolen en stund i alla fall. Åh fy fan vad skönt. Det är på ett sätt. Va? Åh jävlar, börjar blåsa upp lite. Det stod att det skulle börja blåsa, och det gör det. Så jag är så uppvärmd nu att jag tycker typ att det är lite kallt. Okej, då. Det är lite kallt. Och så vidare. Så jag var tvungen att kisa så här för att se något. Nej, men jag såg det på kameran. Jag var ärlig att jag tröttar lite på att vara på samma ställe hela tiden. Eller? Wow!
Nej men livet kan inte bli bättre, eller kan det det? Pringles i fucking poolen. Nej. Oj, oj, då var det så kissa. Oj, då var det. Nu ska vi ligga och stola lite ett tag och sen är det dags för lunch och sen tänkte vi ta oss ner till stranden. Jag tycker att vi ska kolla med hotellet om de har solstolar eller om det är... Vilken fråga. Ja. Då var jag som hade somnat i solen och har tvärbränt sönder mig själv. Vad skönt. Klockan är 12:30 och vi ska gå och käka lunch. Varje gång vi kommer in här så kommer Alex, det första hen ser är fucking... Vad är det där? Jag vill släppa den. Jelly. Där. Nej men Alex. Bubble butt. Jaha okej, okay, jag tänker börja här. Lasagne, är det lasagne? Salmon, muffin and dill and creamy. Nej men snälla vad trevligt. Chicken meatballs. Det är något med att äta pasta när man är utomlands. Det är så jävla, oh jävlar vad creamy. Den där var på ett sätt. Här är min kaosmat för den här gången. Mikrotesta. Panerad fisk. Där nere. Där nere. Den är det. Min är inte panerad. Vad god den. De hade en svampsås där i den. God. Pastan med fisken, jättegod. Okej, för första gången har jag nu plockat på lite desserter. Mm. Och den här lilla mint efterrätten, den var ganska cute. Nej, smaka tandkräm. Då har vi också klickat i att de jättegärna får komma hit och städa lite. Nu jävlar ska vi ta oss till stranden. Ah, ren mig själv på axeln på ett sätt. Är det här jag som flagnar? Nej, det är solkrämen. Åh, fick panik. Jävlar då. Tog det 2 dagar. Här är också en bro. Jävlar vad det blåser. Hej då, let's go to the pool. Pool, nej. Beach, beach. Vad fan. Förlåt, men jag är så taggad på att vi ska till stranden. Det är så här, nu lämnar vi hotellet. Jag är lite trött på hotellet om jag ska vara helt ärlig. Ja. Det är inte bättre att gå övergångsstället. Men vi blir överkörda. Nu är vi här vi var igår. Tror att det blåser ganska mycket dock. Så här ser det ut på dagstid. I det här vattnet. Åh jävlar, vad folk du. Wow. Oj, det var... Åh, vad kallt. Till hotellet. Jag tänkte gå förbi snackbaren för de hade sån här
sallad bowls man kunde ta med sig. Vi funderar på att, ja, jag vill nog doppa av mig i poolen en snabbis bara för att det är skönt. Sen ska jag hoppa in i duschen och sen så tänkte vi börja röra oss in mot Ayamapa. Just then. Okej, de har till en glass här. Det här vill jag ha. Ja, ja. Thank you. Jag ska absolut snabbt bara ner i, hallå, vattnet. Svalka av mig lite. Alex står i duschen, jag ska hoppa in strax efter. Det var skönt att man inte får salt i ögonen. Ja. Hela näsan fylldes med vatten. Nu ska jag hoppa in i duschen. Jättegrillad räkor. Alltså typ sånt jag är sugen på. Och fy fan vad gott. Ja, helt undrar om det finns någon sån restaurang så här typ nära vattnet. Ja, men det borde. Nu ska vi försöka ta oss in till Ayanapa. Som jag tydligen har bokat hotell i. Jättebra. Det tar 7 minuter med taxi. Men taxi, oj, här står det en massa frukt och bubbel. Nu ska vi in på någon rum. Jag vill absolut ta en bild här, känner jag nu innan. Gud vad skönt det var att ha byxor på, så känner jag nu. Vad är det? Det här är min outfit för övrigt. Ja, jag tror jag kommer frysa ikväll för att feber, frost, inte feber men lite frossa. Nu har vi fått hjälp. Buss 101 till stan, 102 hem. Den går typ varje kvart. Jag tänker om det tar 7 minuter bil med bil, då tar det väl en kvart 20 minuter med bussen. Ja. Alltså bussarna går ändå fram till 4 på morgonen. Ja men då så. Då var det inga problem där. De går dock efter klockan. Så går de en gång i halvtimme. Va? Ha? Hello. Då, jag bara, tror du har pratat svenska först? Han bara, hello to the vlog. I said hello to the vlog. Jag bara, oh, jättebra. Då var det vi som skulle hoppa på bussen. Hi, two. Thank you. Yes, en bussbiljett ut här. Då var det jag som filmade strippklubben. Ska vi gå på det? Unisexklubben också. Nej men... Men gud, varför ser det som att de har spelat in en film just för den där? Vad fan heter den? Då hoppar vi precis av bussen och jag vet inte varför, men jag hade förväntat mig... Alltså lite mer typ höghus, alltså lite mer... Du vet, typ storstad men ändå inte. Men det här är det vi har. Men varför trodde jag det? Jag sökte upp på Google Maps och vi är ju sugen på lite seafood, så att vi hittade en restaurang, eller fler stycken, ner mot vattnet som vi ska testa. Eller vi ska inte testa alla, men någon av dem. Då var det vi som gick restaurangrunda. Jättebra. Fy fan vad mysigt. Det har regnat upp hit, det är snart ovanför oss. Nämen. Oj, är det värsta konserterna framme? Men det är det. Där framme har vi restaurangerna. Men gud, vad mysigt! Vill du köpa mer en korg hem? Hallå? Var det en kuk jag såg? Jättebra! Den där restaurangen såg trevlig ut. Vilken? Den där. Men jag vet inte om det är seafood på den. Men gud, här. Det här var ju mysigt. Oj, ja, det här såg väldigt trevligt ut. Oj, jävla vilken meny. Ursäkta. Ja, det var en hur ska meny man kunna välja? Men kan det vara till 1000 olika språk eller? Nej. Och de har paella, fan vad rått. Här har vi fått ny, vi hamnade här. Det är ju värsta såhär sakerna. Alltså de har så mycket att välja på att jag inte vet vad jag ska välja. Ja. Oj, det kliade va? Det kliade.
Ja, det kliade. Du var ju så fin. Nu har vi beställt in, vad var det där? Sashimi, lax. Jag vill verkligen se din reaktion. Ja. Som du har tjatat om den här sushi. Oh! Ja, det har sushi. Jag. Den snälla någon. Den känns väldigt saftig. Ja. Låt mig vara problematisk, men jag fick en jävla plastsugrör. Förlåt, men jag är så lycklig. Då var det vi som bara, vi ska inte klappa katterna. Och nu bara, den ska sitta i mitt knä. Jag har en katt i mitt knä. Ja. Den är snälla, hon spinner. Wow. What the fuck, det här var en jätteräka. Jag hade sett något så stort hela mitt liv. Frågan är man ser fyrverkerier överhuvudtaget. Fint! Ah, det här vädret, nej, jag vet inte riktigt vad. Jag har lite panik. Jag tror att det kommer sluta med att det kommer spöregna. Och folk kommer springa härifrån. Därför vill jag betala så vi kan springa. Eller ska vi ta springnota? Okej. Jag skojar! Jag älskar att du trodde jag var seriös. Jag tog en sekund och funderade på saken. Vi har ju då konstaterat att det här mörka molnet, det var ju då inte regn utan det blev bara mörkt. Det är tydligen så det blir mörkt så här på Cypern. Ja. För att vi börjar tänka bara, men vänta stoppen nu. Om de fattade att det skulle börja regna, då hade de ju självklart dragit för de hade så här typ paraplytak eller man ska säga. Och det gjorde de inget åt. Gud vad roligt, det de sände på skärmen där är det som hände där borta. På riktigt? Ja, jag tror det. Då var det vi som bokade båttur. Biletto. Perfect. This for you? Yes. Thank you. Because the hotel this way, around Blackpool, the other side, you see Aphrodite. Okay. You have here my number. Yeah. Men gud, står de och lagar. Vad är det? Det är potatis och fisk. Och det regnar. Det gör det. Ja. Jag trodde han kastade fisk i mitt öga, men det var verkligen. Ska vi gå in i den där lilla butiken där? Den såg lite mysig ut. Ja, det tycker jag. Oj, kolla. Här sitter de och gör fiskenät. Åh, vad coolt. Wow. Oj, kolla. Vad mysigt. Där ska de och dansar. Oj då. Jag försöker hitta balsam, men det var ju lättare sagt. Här är conditioner. Men hur bra är det då? Ja, det är ju det. 80 spänn, alltså så höjer de. Men alltså kolla vad mycket kristaller, råa bitar. Jag ska absolut Anna med mig hem, det här är ju bästa jag vet. Vägen till mitt hjärta hittar vi här, stenar, gillar jag. Wow. Då har jag plockat 3 stenar som jag inte kunde lämna ifrån mig. Nu kikar vi runt på annat då. Snäckor. Alltså jag ville, skulle kunna köpa något sånt här. Men det känns som att det här är jättestor risk att gå sönder. Ja, då får du ju, det kanske, jag vet inte om man får ta det i handbagaget, jag har ingen aning. Det kanske man får. Alltså jag skulle kunna köpa hem en sån här liten. Och sen när det kommer hem, då hade jag bara, varför köpte jag den här? Ja, det är ett sånt här spel. Eller? Nej. Nej, det var bara en. Kul. Ja. Jag tror det var ett spel. Men gud, det var liksom druvor som låg här. Det roliga var att du såg penisen. Jag såg direkt den bredvid. Nej, men jag såg den också. Sätt det på den där. Skönt. Aj, så att säga. Men gud, så helt plötsligt var kommer det en massa sprit. Ja. Vad tar de? Oj, det var typ billigare här. Var det? Nej, men då regnar det verkligen. Men det var inte så farligt. Det blev några stenar, vars andra är mer. Gud vad de pratar högt. Oj, det regnar. Vad skönt. Det var lite skönt. Nu ska vi gå längs den här Koppengatan. Ja. Upp igen. Kanske hitta någonstans och sätta oss och ta en efterrätt. Ja. Gott. Nu är det börjar verkligen. Excuse me. Oh my god. Människor. Nu ska vi se. Här är en butik med väskor, det gillar vi. Kolla!
Cute! Om de hade varit svarta hade jag lätt kunnat köpa dem. Jag vet inte, men jag fastnar så mycket för väskor när jag är utomlands. Så himla mycket fint, men jag ska inte ha mer väskor. Men det var lite mysigt ändå. Nej, men tydligen så är det borgmästaren som står och pratar om ekonomiska saker, vad nu är. Alex frågar nämligen hon som jobbar här inne. Och sen ska det vara ett uppträdande som är ganska stort, vad jag förstår det som. Men vi bryr oss inte om regnet, eller? Regnar det så mycket? Ja, alla, kolla! Kolla! Alla ska vara längst. Ser du där borta? Alla tryckte in sig. Men regnar det så mycket? Eller är det bara att de inte är vana vid regn? Nu går du ut och kollar. Det var inte trevligt, men det var inte... Det är svensk sommarregn. Det här är ju ingenting. Är det här spö? Det är inte spöregn. Alltså kolla, det var fullt här förut. Alla tryckte sig in under alla olika tak som finns. Jag tyckte det var jättekul. Det här är ju ett svensk sommarregn. Det var ju lite mysigt. Nej, men, tycker folk, nej men gud, vi är så skandinaviska. Ja. På ett sätt. Vill du gå in här och kolla? Jag hittar tofflor till dig. Jag köpte sådana i Thailand en gång. Just det, vi ska fortsätta kolla efter simfötter. Då var vi turister. Varför skulle jag köpa den här? Var skulle jag ställa den? Det är liksom massa snoppar som är ljus. Det är en belysning. Jag vill ju ha en handduk. Jag brukar köpa alltså för att badlaken. Då vill jag att de ska vara... Det är inte samma, men det är åt det hållet. De var faktiskt fina. Men det här är inte badlaken, det här är en duschhandduk. För knapp runt en rätt stort hål. Okej, vilken... Sån här ska jag ha då? Den ska ju inte vara lite fin. Det är vår lilla båt som vi ska göra. Det är skönt. Det är otroligt. Hörrni, vi springer runt i den här matbutiken och har hittat lite saker som vi ska med oss. Alex mår inte jättebra, så jag tror vi ska börja röra oss hemåt. Jag vet inte vad hen tog vägen där. Hallå, mår du bättre? Nej. Nej, vad bra. Vi ska väl gå och betala nu. Vi har nämligen spelat in en video här inne nyss. Där jag visar hur typ så här en supermarket slash lilla Ullared skulle se ut. Vad de har haft typ av varor och så vidare. Hur det skiljer sig liksom från Sverige. Varför har de inte de här i Sverige? Salt, karamell, Ritter, för i helsike. Okej, om vi är i Ayanapa eller inte, det kan man ju absolut avgöra på barerna som kör. Fy fan vad jag inte känner mig sugen på det de gör nu. Tänk att stå på en svettig bar och klubb. Och du vet så här, när vi är på Secret och bara är så... Nej! I don't feel it. Men de lever sina bästa liv där borta. Här kan du få tre sovrum, ett sånt här fint hus och pool. För 3 miljoner. Jag har inte 3 miljoner. Då hittar vi någon liten, vad gulligt. Plocka nötter och grejer. Gillar du inte nötter överhuvudtaget? Jag tror det var typ såhär glass eller något. Jo, nötter. Ja, jag tror också det. De har Subway, KFC, Donken. Vi ska alltså spela in en video här. Vi ska testa Donken kontra svenska Donken. För det brukar vara annorlunda. Jag gjorde en sån i Thailand, jätteuppskattad video. Så jag tänker det kanske blir så igen. Jag gillar att de har en butik som heter Louis. Louis Vuitton. Då har vi hittat det här lilla stället vi tänkte gå in och sätta. Vad heter det? Antea. Antea. Vi går in. You have to start to drink, otherwise it's gonna come off. Yes. Okay? Wow. Thank you so much. Nej, men då tog jag, vad tog jag? En passion frozen daiquiri. Ja, och jag tog en passion mojito. Wow. Var det gott? Mm. Hallå, ska vi testa? Du har beställt en lava cake. Glass. Vad är lavan? Det kommer inte ut något. Där inne. Nej, men det kommer inget. Då kommer det. Det rinner. Gojs, gojs, gojs. Oh my god, jag känner av drinken. Nu slog det till. Ser du till att jag kommer hem, eller? Då har vi fått in en liten apple pie. Okej, snälla. Jag kommer absolut att hugga en bit. Efter den tuggan. Oj, nej men gud, det kom i kartongen. 15 minutes later. Jag fick ont i magen. Det är jättehårt här nu, upp i svullen. Jävla chokladkaka! Fan! All good with the dessert? Yes. Ser du vad jag ser? En Nike-butik, eller Nike och Adidas och grejer. Vart?
Här, rakt fram på höger sida. Vi har käkat efterrätten, vi tog en varsin drink. Alltså det är något jättekonstigt. En drink, jag kände av den direkt. Gick på toaletten, kissa. Och sen var det som att jag bara, ja, då var den drinken ur kroppen. Jag fattar inte vad skillnaden är. För att man kan absolut dricka mer än en drink hemma utan att känna någonting. Jättekonstigt. Jo, jag käkade också en velvety, nej, det heter den inte. En jävla efterrätt. Den slog rakt i min mage. Mådde skit i 10 minuter, nu mår jag bra igen. Måste vi gå in? Ja, men det här är en butik, det här är mer äkta saker. Då var det vi som fick munskydd på bussen. Utdelat av... Ja, vad annorlunda. Då har jag bränt mig, det gör jätteont. Det här har du handlat. Brödpinnar. Men de kommer ju vara av. Nej. Jag har handlat cider, en passion fruit, en mango hallon. Jag älskar utomlandshalt här. Jag köpte en sarong. Vi bokade den här båtresan idag, vilket blir, det är söndag idag. Men sen tänkte vi imorgon då på vattenland. Så att jag funderar på att ta med den här. Supertrevlig. Sen, åh! Nej men jag är... Nej, jag är så jävla irriterad. Den här köpte jag till mina pengar. Betala 35 spänn. Gå till en annan butik. Finns mycket större, mycket finare. 25. Vad är jag lurad på en tia? Vilka pengar ska jag få plats med här? Jag köpte bröst. Vad köpte vi mer? Du köpte en Pepsi Max för att den var snygg. Jag tycker absolut att vi ska fota dig med den här. Bara för att... It's a vibe. Va? Det här är så coolt. Det är liksom... Jag vill ta med mig burken hem för att jag tycker att de var coola. Ja. Och sen köpte vi Pringles Smoky Bacon. Det var det vi handlade. Jag ska absolut smaka de här i den här videon och inte i smakarvideon. Oj, det luktar verkligen bacon. Jag har smakat lite bacon, men ja. Alex har köpt en vatten. Kul. En t-shirt eftersom att henne har bränt sönder sig. Alltså du har det på nivå. 50 solkräm. Och så här. Den är också verkligen blond könshår. Ja. Jättebra. Stadigt grepp mellan tuttarna. Ja så här. Precis, det var det. Otroligt. Rejäl låga också. Mm. Då ska jag bada topless. Ja, lite kallt. Nej men då är det verkligen de som jobbar där borta. Hej igen. Godnatt. Vi ses i morgondagens video. Vi har bränt oss. Det är skitont. Går knappt att sova. Puss.